your hate art, I don't want no bad energy. Man get views, but I rage hard cause I can't see my enemy. I like all types of girls, melanins and melanies. She wants a man from London, she wants a fellow with felonies. That's probably all my team, there's no I in it, I bring in all my team. That's when they saw my team, even the bouncers bounce when they saw my team. Who do you wanna holler, who do you wanna never know? Don't be a sheep when you can be the GOAT. Greatest of all time and you never know. Don't show up to my show if you got no Välkomna tillbaka till en rupp på kanalen. Och som ni såg nyss så var det alltså FIFA 18 trailen. Och som ni sett i titeln och thumbnail så kommer jag snacka om FIFA 18 idag. Och vi ska ta upp de nya sakerna som de har släppt hittills. Och det är riktigt feta saker. Vi har även lite FIFA 18 gameplay som jag kommer visa lite grann utav. Jag vet inte hur mycket jag får visa på kanalen, för jag vet inte om EA inte gillar det sådär. Men vi kommer se lite FIFA 18 gameplay. Vi kommer se de nya finterna, nya sätten man kan spela på. Vi kommer se de nya legenderna på PS4. Så om du är taggad på FIFA 18 nyheter, lämna gärna en like. Kolla på hela videon för att inte missa någonting. Lämna en like, vi får över 1000 likes på den här videon. Så vet jag att ni tycker om när jag släpper nyheter om FIFA 18. För det är inte alltid att man kan hålla koll på allt det som händer under FIFA 18. Så lämna en like på det och en kommentar. Följ mig på sociala medierna, har ni där? Boom! Som vanligt så följ mig på Snapchat, Twitter och Instagram. Ni såg ju trailern och det ser riktigt fett ut. Ronaldo är ju main star utav FIFA 17. Ronaldo är den som det handlar om. Det är Ronaldo som är nyckelspelaren. Han är på cover på spelet, så Ronaldo kommer vara riktigt open under FIFA 18. Men vi ska ta och gå in direkt in till det nya som är roliga. Det nya som är roliga. Vi ska gå in och kolla på ikonerna som finns. Så ringer också. Jag är tillbaka snart. Nu är vi tillbaks, men vi kliver rätt in i trailern med ikonerna. Ska vi kolla på det, sen ska jag snacka lite om ikonerna. Vilka vi kommer se, vilka tror vi också kommer få se. Som just nu är det 5 stycken ikoner som är klara. Och det kommer vara fler. Så jag ska snacka lite om vad jag tror som kommer komma in på spelet. Och lite vad de kommer vara. Men vi kollar på trailern först. Hade vi alltså ikonerna, och som ni såg så var det Ronaldo som var main man. Vi verkligen längtar efter honom på FIFA 18. Och sen har vi Diego Maradona, Thierry Henry. Vi har Lev Yashin, alltså en rysk målvakt. Sen har vi såklart Pelé. Men om man går in på EA:s hemsida och snackar om FIFA och kollar om FIFA 18, ser vi att här har de lite saker om de här iconsen som vi kommer ha just nu. Och Ronaldo ser vi här. Lite information om Ronaldo, vem det är. The legendary Brazilian striker, deadly mix of explosive pace, lethal finish and dazzling skill made him one of the most feared strikers in the world. A three-time Ballon d'Or winner, Ronaldo Nazario became one of Real Madrid's famed Galacticos when he joined the club from the Italian League. Och Ronaldo har alltså vunnit Ballon d'Or 3 gånger. Vi alla vet vem Ronaldo är, liksom. Han har varit sjukt bra. Och det vi vet är att han är, eller var, otroligt snabb och väldigt, väldigt bra på finta. På det spelstilen Ronaldo hade när han spelade, den finns kvar nu. Sådana som Hazard, Alexis Sanchez, men liksom Salah, Shaqiri, liksom de små tekniska och snabba spelarna. Så var Ronaldo, och hans spelstil finns fortfarande kvar i den moderna fotbollen. Sen har vi Maradona som jag också vet, sen har vi Henry, sen har vi såklart Yashin och Pelé. Och Lev Yashin, det som är nice med honom är att jag kan ingenting om honom. Ingenting om honom. Han har tydligen räddat över 150 straffar, men
han har en mössa på sig, en basker på sig, vilket är sjukt, sjukt nice. Men det där är alltså 5 styckna ikoner, och jag skulle kunna tänka mig att vi får se någon som typ såhär Beckham kanske var med här, Totti kanske kommer med, liksom många nya legender. Det här är ju legender fast på PS4, det heter de ikoner. Jag tror inte vi kommer se alla legender som finns på Xbox, inte PS4, det tror jag inte. Jag tror det kommer vara många nya, eftersom de har ju någon jävla deal med Xbox och PlayStation. Jag vet inte, men jag är sjukt hypad på det här. Bara för att de här legenderna kommer komma på PS4, så kommer jag köra på PS4 under FIFA 18. Nu har vi en rolig grej. Det är alltså, det är lite nya finter och ja, lite nya grejer i spelet liksom. Det är många nya grejer. Vad säger de att det heter? Det heter Real Player Motion Tech. Så vi ska kolla. Det är en liten video. Det är inte så jättemånga som har sett den här videon faktiskt. Men jag lyckades få tag på den. Så vi ska kika på den. Sen kan jag gå igenom lite mer detalj vad vi ser i videon och vad vi kan se fram emot under FIFA 18. Good play to get away from his man. Sterling! He's taken him on and he's beaten him. Knocks it around the defender. Driving at the defence. Explodes past the defender. Muller! Vi såg att det var personliga spelstilar och spelare som Ronaldo, vi såg att Kanté var där, Griezmann och Sterling. Men en väldigt rolig sak som vi kunde se, det var det här första sekvensen med Sterling, första gameplay vi såg liksom. Det var att Sterling går sakta men dribblar fortfarande, han dribblar väldigt långsamt. Och liksom, om jag bara går på det här gameplayet, så kommer det kunna vara att man kan liksom vara mer specifik i hur man vill dribbla liksom. Hur man, ska man ta vänster där, sen snäv höger liksom, så här, du kan hålla på jättemycket. Och det var tydligen någon personlig grej som Sterling har, tydligen, vad jag har förstått. Men det finns, vilket är sjukt nice. Sen ser vi en sekvens med Griezmann, och det är en ny fint som man kan göra. Griezmann får tag på bollen, han petar bollen på vänster sida och springer på höger sida runt spelaren. Och ni känner alla säkert igen den, alla har säkert gjort den förut när det var mindre, eller typ ja, nu i äldre ålder också. Så den går att göra på FIFA, vilket är grymt kul. Den kommer säkert vara jätteeffektiv, tror jag faktiskt. Sen är vi en sekvens med Thomas Müller, han utanför straffområdet tar en likadan dribblingsgrej som Sterling gjorde. Han går alltså framåt och sätter den snäv höger i farten. Och så tar han snäv höger, alltså en touch, sen skjuter han direkt och bollen går in liksom. Så det är 3 nya grejer som vi kommer kunna se fram emot. Det kommer vara fler grejer också. Men just de här 3 grejerna ser sjukt, sjukt nice ut. Och vi får se om EA vill släppa lite fler saker så småningom. Sen vill jag bara 2 saker gå in lite snabbt. Arenorna kommer vara lite mer speciella. Det kommer vara speciellt för alla lagen, eller de flesta lagen. Vi ser att Dortmund har ju sin signal i Dona Park, eller vad fan den heter, den här gula väggen. Där kommer det säkert vara jättemycket publik som busvisslar och allt sånt där. Och tifon och grejer, och de kanske har konfetti och sånt. Samma sak med Boca Juniors och grejer. Så det, arenorna kommer vara lite mer exklusiva, det är bättre atmosfärer på vissa och sånt där. Som, ja, ni läser ju texten, det finns mycket roliga saker. Sen är det också att alla lag har sina olika spelstilar. Om vi hade till exempel tagit Chelsea 2012 när de vann Champions League, då hade man säkert kunnat spela Chelsea men parkera bussen. Så det är liksom en spelstil Chelsea hade då. Vi kanske Barca's tiki-taka och ja, men you name it. Massor med spelstilar. Laget har en egen stil också, vilket jag ser fram emot väldigt, väldigt mycket. Och den sista saken är gameplay. Det här är gameplay, det är tidigt gameplay mellan Manchester City och Real Madrid. Och alla ratings är inte färdigställda och allting är inte helt klart. Men på ett ungefär så kommer FIFA 18 se ut så här. Ni får se lite nu medan jag pratar, men jag kommer inte visa allt för mycket, för då kanske ni blir så jätteglada. Men jag kommer lämna en länk i beskrivningen till det här gameplayet som min kille har lagt upp, så ni kan kika på själva. Men om jag ska veta det här, så ser det riktigt nice ut. Jag tycker det ser nice ut. Det är samma meny dock, vilket jag inte gillar. Det kanske kommer ändra, det vet jag inte. Men jag gillar verkligen gameplay, det ser riktigt nice ut faktiskt. Det är inte så jättestor skillnad, men det är fortfarande skillnad. Men hoppas ni är lika taggade som mig på FIFA 18. Som jag sa, över 1000 likes, så hade vi jätteglad. Och ja, det här får vara den videon. Så gå in och checka på min stream imorgon. 10:30 brukar jag streama varje dag. Sen kommer det komma en video ikväll också. Och prenumerera om du inte redan gjort det, för då blir jag jätteglad. Men yes, ni får så bra, så hörs vi sen. Hej.